Välkomna allihopa till sista delen av del 10. Eller hur, Marcus? Ja. Vi ska träffa Asha. Vår lilla frugan som Marcus och jag delar. Du sa ju... Yeah. Vad är det? Get it. This is beginning to be my personal hell too. Kinsey, what am I wearing? You should see what your face looks like. Why? What did you do to my face? Matt told me some very specific concerns that she has about you. What the fuck are you talking about? Where is he? Ja, det är typiskt Marcus. Ja, det är du, Marcus. Wow. Saying I've been sent to kill evil you. All right, so what's tipped the scales? Best intelligence shows code name. Ja, Marcus, har du sett hur du ser ut själv? I've been tasked with making sure you don't succeed. Ooh, ja, men du ser ut som den karaktär som du var. Careful, there's a god ahead. One guy, no problem. Let's do this without drawing attention, yeah? Why would I waste two bullets on those lights when I can just use one on the guard? Let's sneak past this guard. Careful, stay out of the light. Shit, we're not vampires in this world, are we? Another light ahead. Take it out. Does this place not have light switches? Okay, now things are a little different. Let's first shut. Boss. Marcus. Men vad gjorde du? Jag har inte gjort någonting. Jo. Vi skulle skjuta belysningen först, inte vakter. Förlåt. Let's do this without drawing attention, yeah? Shoot those lights. Why would I waste two bullets on those lights when I can just use one on the guard? Stealth missions require a specific order of operation. This is how it's done. But that makes no sense. MI6 makes its own sense. Okay, now things are a little different. Let's first shoot out the light. Asha, that light has a family. And then take out the guard. Boss? Boss? Marcus! Ja, det var du som var framme vid lampan. Säger vi. Det roligaste är det var samma sak jag gjorde också, men jag står skilja på det också. Ja. Ska vi se om du märkte någonting bara såhär, jag gjorde ingenting. Nej. We're not vampires in this world, are we? Quickly. Right, let's go. Vad så ska man göra? I said I don't know. Told to walk in his path. In order to get past this over until something. I have to shoot the light and then hit. I got it. Well, I don't see you getting the job. More of that order of operation, huh?
Marcus! Nej, förlåt. Careful, there's a guard ahead. One guy. Nej, gång så går du fram, inte jag fan, jävel. Nej! Ja, gå fram du och sen gör du jobbet. Eftersom du förstör det. Gå fram du! Fram nu! Skjut belysningen nu. Det går inte. God visst, det är du som inte skjuter räckligt. Det går ju inte. Marcus! Boss! Du ska skjuta lamporna först! Ja, hennes uppdrag måste du vara stealth. Alltså, du måste vara försiktig. Vilket är lite så här tråkigt. Hon är med spion. This is how it's done. But that makes no sense. MI6 makes its own sense. Okay, now things are a little different. Let's first shoot out the light. Asha, that light has a family. And then take out the guard. Jag kan inte heller skjuta lampa. Nej, jag försökte. Jag kunde skjuta förut. Och du återvänder, vad det var det som är... Hur fan ska vi... Jag vet inte, vi ska kunna skjuta lampan, för jag gjorde det tidigare. Let's do this without drawing attention, yeah? Vad gör du? Nej, chefen! I min fall sitter innanför väggen när dörren fortfarande var stängd. Jaha. Let's do this without drawing attention. Jag tror för fortfarande henne. Usch! Men de lamporna går, ja, men sen inte den fjärde hon hade. Så jag sköt lampan där. Jag försökte förut. Ja, så. Sen, vad är det så svårt, Marcus? Open the air dust. Oh. Of course, dear. Okay. We have to work our way into the heart of the compound. If I was evil me, I'd send these guards back to Henchman Community College. I'll refrain from commentary. Hey, the Saints are my crew. I'd take a bullet for any one of them. Loyalty is certainly one of your strongest characteristics. Once it's in view, shoot out enemy light down. I expect a medal for this. Jag märker, det är så viktigt att skjuta lamporna. Inget annat först. Next up, firefight with a photocopier.
pistol, two knives, and two guns. Oh, yeah, daddy. Oh, too tough for me. I'm turning back. How about you? Fine. Let's go. Hang on! It's my place yet! Now the guards. Watch and learn, super spy. Hjälper du mig eller någonting, eller? Ja, det smygade så får du göra. Ja, eller hur? Fasig. Vem har vi här? Ja, men... Nå, din flickvän. Nej, men tyst nu! Du frågar ju! Vem har vi här? Ja, det är din flickvän ju. Nej, men! Vad gör du? Förlåt! Asha, är det... The facility is just ahead. Oh, you mean the source of the enemy light fixtures? You'll see. Look, I know secrecy is MI6's thing, but... Nej! The gods see this box in the main entry, it'll blow our cover. Hey, God! Ta box! Yes! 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 Totally killing this guy. Ja, det här får mig om gamla Metal Gear Solid-spelet. Men... Kom nu, Marcus! Det går inte! Ja, men det är så när du låter mig göra jobbet. Men vad fan, vilket... Vad gör du?! Jag kunde inte hoppa in i lådan! Eller... Hoppa in i lådan. Fan. Fan, vilket... Den här gången får du göra den lådan, fan. Jag tänker inte gå... Gå in i lådan nu. Look, I know secrecy is thing, but... Det är en knapp, det bara går mot den. Hold up. Careful. Så ser det, så svårt var det inte. Var kommer vi nu? Den säger vi ska till. Kom nu! Här, döda. Döda vakten nu. Hur då? Gå fram mot den! Ja, Marcus, han är 2 veckor från att bli pensionär, Marcus. Hur vågar du? Fan. Jag ser ingenting där går. Ja, men fan. Nej, du, för du är i en box, Marcus. Såklart du inte ser. Vänta, vänta, vänta! Så still! Han ser oss, du, annars. Bara, ingenting finns här. Bara kartonger. Okej, okay, bonk! Ja, det är riktigt. Nej, det är en som står det. Inte jag ser just nu. Vänta, vänta nu! Du vet vakter, men misstänk inte om det ligger en kartong plötsligt där. Jag står långt bort! Uh-oh! Jag trodde han skulle se mig, den här vakten. Okej, bom! Ja, det är roligt, Marcus. Gör mig en liten kartongbox. Well done. See, you're starting to appreciate. Ja, herregud, jag gillar inte det. Nej. Nej, Marcus gillar bara en kartong, men... Han är en tyst nu. Vadå, du jobbar med kartong ju. Any idea how we get past that? I hope you're limber. Even the slightest disruption of a single beam will send a 2000 volt shot through your entire body. Oh, Marcus, can you go igenom där? Is move through the gaps in a single. Nej, då blir det. Oj, oj, oj. Nej, du, din kropp är perfekt för sånt. Okay. Okay. We must have bigger things on our mind than making sure these covers are screwed on. Oh, hey, jag laggar. Jaha. Dansar vals. Kanske jag gör. How do you mean? According to Kinsey, every person's simulation is based on their deepest, darkest fears. Okay. You fear me being in power more than anything else? The extent of your ego is certainly terrifying times. Remind me to punch you when we're done here. Oh, yay. Marcus! Nej. Jag har inte rört något. Oh, oh my god! Det är vi, Marcus! Nej, inte han. Good talk. Oh.
Then you're gonna fucking love me, you piece of shit. Ja, Marcus, säger det själv. Din tvilling. Vi pratar om tvillingar, så det är perfekt. För det stället du, vi har en ond tvilling bara. You mean like Cyrus Temple? It's you. Skulle du kunna mörda dig själv, Marcus? Din egen tvilling. Nej, vafan! Vad gör du? Jag tog fram knivnävarna. Jag vet inte om det hjälper mot de här soldaterna. Alltid, ja. Men jädra! Seeing someone I care about being murdered over and over again, I also don't see a purpose to needless blubbering. Hey, I was just focus on the job. Everybody say hello to my favorite super spy wannabe and her new best friend. You know, it came as a surprise to see you in here. Ingen aning. But then I realized Asha could never get the job done on her own. Oh, kill the henchman. Oh. Men jädra! Du hackar! Ja. Taking from this, your starring role. Well, I keep failing over and over. I keep failing at my job. It doesn't matter if it's evil you or a 50-foot soda can. When the fate of the world rests on your shoulders, you can't afford failure. And that is my hell. You're right, Asha. Sorry, killing you. Nej, det är robot! Vad tror du? Should I be concerned with how to task about all this? Vad du märker? I've been through this scenario dozens of times. Emotional disconnection is the true weapon of the soldier. View everything from the eyes of God. Way to balance inspirational speech and totally creepy cult leader, Asha. It wasn't much of a... Vad gör du? Ingen aning. Men vad fan? Ja, vad gör du, nej? Jag skjuter ju! På dig själv, ja. Robotar! Jävla! Ta han i skrevet och tog. Han är nere. Bra. Nej. Eller en av dem är nere, va? Är det fri? Ja! Jag fan vad säker. Andra är nere. I stopped the
chit-chat. Let's get to the us. Var ska vi gå någonstans? Ja du, vi bara ska stå här och fighta. Nu ska vi fighta oss själva. Va? Ja. Där uppe. Med snipern. Fan, stå still din lilla. Apa. Nej! Hjälp! Vad gör du nu? Jag såg inte vad två monster är. Två monster? Är de monster för det? Jävla monster! Jag är nere! Jag vet. Hjälp! Vad fan gör du? Hjälp! Au, jävla robot! Hjälp! Jag är på väg! Det var bara roboten som stod där. Vad gör du? Fler robotar! Au! Au! Jag är död! Jag med! Nej! Du säger du är död, fasiken! Jag är död nu. Jävla skit, Marcus. Jag försöker! Nej! Chef! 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 Let's stop the chit-chat. Let's get to the us kicking your ass. Au, au, au! Jag får dö. Jag dog. Ja, jag med. Sköt sniper på mig, fasken. Är det så du tänker på? Åh! Fan! Bara, chit-chat. Let's get to the us kicking your ass. Ja, kom nu, Marcus. Jag står precis här i kant. Nej, kom nu. Au! Jag var inte smart på... Vad säger du? Au, jag är nere! Va? Vad hände? Fasiken! Vad är du? Där vi var! Det är ingen kropp där! Det är visst kropp där! Nej! Herregud, jag vet inte. Min kropp var försvann under spel plötsligt. Men vad fast? Är det säkert att vara här inne? Nej. Nej. Let's stop the chit-chat. Let's get to the us kicking your ass. Jag tänkte säga, vad tog du vägen? Du bara gick iväg från stället. I'm even a little inspired.
Inte den jävla skitidén. Vad fan nu? Låg du? Eller nej, det var en annan. Robotarna, jävla skit. Ska du säga? Upp nu! Jag vet inte! Hon attackerar här, roboten attackerar där. Är det bättre att stå här eller? Där nere! Men vad fan jag tycker... Hjälp! Hjälp! Marcus! Marcus! Jag väntar tills hon kommer fram lite nu. Du vet att du kan bara undvika hennes attack om du bara trycker på A när du springer samtidigt. Håll jag av. Nä. Du springer och sen trycker på A bara. Då hoppar du typ så här fram. Såhär bara woho! Woho! Typ så. Woho! Jag hoppar mest bara som... Ja men du ska springa! Speciellt när hon siktar på dig med snipern. Åh, jag är nere. Men varför är fast en vägg? Nej men! Fast en vägg? Bonk! Fast! Boss! Marcus! Hur många gånger ska vi säga chef till din pappa? Vi kan inte ens döda vår tvilling. Let's stop the chitchat. Let's get to the us kicking your ass. Det är väldigt gud. Nej, är det? Au! Men vad fan? Jävla robot, jävla! Jag gillar inte henne sniper, för jag vill man döpa på en gång. Du försökte väl? Är det... Jag tänkte säga, är det inte bättre här? Du vet att hon siktar ju här. Ja, sant. Ja, roboten kommer mot oss, ja. Det är en dålig idé det här. Men vi har bara det här vapnet som sagt bara. Nej, det är inte det. Ja, det skulle funka. Nej, hon siktar på oss här. Ah, jag är död! Fan, men vad fan, jag sa ju det! Är du död igen eller? Bättre att skjuta på en vägg här, de här väggarna. Och skjuta mot alla alla robotar. Jag tror hon siktar bara på mig, känns som. Nej, jag siktar på mig också, fan. Annars skulle jag inte dö flera gånger. Hallå! Sluta skjuta på mig! Du med! Jag vet inte vad jag gör! Jag var fattigast! Yeah. Robot, ja! Au! Shut up. Hon har full liv igen, vad fasiken! Är du nere? Hej! Nej, aj jävlar, det är vår vän. Fasiken, jävla robot! Jag räddar henne.
You get help, and who do you choose? My weak help. The part of me that couldn't care less. Ow! Yeah, robot! Ja, fan. Ja, det dog. Så hon är uppe. Hallå. Hon lever så. Ta bort de här jävla robotarna. Ja, men de skjuter på baby snipers. Ja, jag vet. Här kommer. Jag har lite liv så jag kommer dö snart. In någonstans i en grotta. Jag håller på med de här robotarna följer efter mig hela tiden. Vad fasken är hon nere här? Här kommer lilla fröken. Au, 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 au. Ah! Jag kollar på de här robotarna först. Fasken. En nere. Räddar henne eller? Ja. Är det roboter igen? Åh, två döda. Bara sniper kill, sniper tjej. Wow, hon sköt mig. Nej. Amen. Fasiken, hon sköt. Skjut upp mig. In och skjut upp. Nej. Vilken vinkel. Boss! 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 Hur fan ska man kunna göra när hon skjuter på oss bara när vi håller på och läker oss? Nej! Varför? Gör du? Herregud. Bullet in your head! Bla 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 bla. Man kan se på döda händer fan. Och sen om roboten är i vägen bara skjut på dem. Han har jävla skitsnipen alltså. Nämen, hur fan kunde du träffa mig här? Jag var under henne, inte jävla över henne. Men usch! Ja, jag var under henne. Wow, så jag snart nere. Hej, robot! Jag kommer. Au! Det var fasiken! Hjälp! Ja. Och vart är du? Au, jag är nere! Men gung inte! Spelet tycker synd om oss. Vad händer? Vad fan? Du är inte inne här längre. Men det stod att du hade sparkat ut mig. Jag har inte sparkat ut dig. Fasiken. Co-op, invite a friend. Hoppa in nu. Fasiken. Det gick ju så bra. Nej, det gick inte alls så bra. Fasiken. Så måste jag börja om igen för att skita här jädra. Nej! Ja, för att du försvann. Shit, we're not
Är du inne eller? Eller vad är du? Can you join your video on this means we're turning to... Fasig. Jädra skit. Yes, Cecil. Är du inne eller? Ja, jag är långt borta från där vi ska. Hostels I can handle. Skip to the back. Ja, hej. Du känner ska känna dig välkommen. Vart ska vi? Ingen aning. Wow. Hjälp. Ja, fan, vi är inne i bossen och du dör, fasig. Vad gör du? Vad gör jag ingenting? Du accepterar inte uppdrag. Sid will be able to take down the relays, right? Actually, yes. I'm sending Sid in right now. What's the plan to stop these relays, Sid? Ja, det vill säga, vi kan prata. Some areas of the simulation offer a more advantageous mapping point than others. Let's get to one. After you. Go to the ping location, okay. Yeah, that Marcus. There is a lot of interference at ground level. It is too much for me to get a read. I... need you to throw me into the sky. Too lazy to fly? Yes, but I cannot maintain the strength needed to scan the entirety of the simulation and hover at the same time. I need you to throw me into the air. If you insist. Kom nu. This location should work. Apple bag. Jag dog. Hur dog du? Ja du, för att du inte var här! Kom nu! Tack! This would be so much easier if I could throw myself. Almost. Almost. This way. This is important work I am doing. Yeah. Nobody else on your team could do this. Right. Where is this going? Hey, you will be compensated for my contract. Nej, det är en annan uppdrag. A woman. Not it. I am in the prime. Men så att vi fastnar i det där jävla avsnittet. Sen måste vi börja om igen, du vet. Ah, here is the relay. Surely this must be worth something of value. Sure, sir. Ow! Hjälp! Hjälp! Hallå! Vad hände? Jag vet inte. Your partner was killed. Ja, din... du dog kan man ha det. Nej, inte börja om igen. Jävla Marcus. Var ska vi? Jag måste vänta tills... Jag måste stoppa dessa relays, Sid. Jag måste hitta de relays först. Blablabla. Jädra fucking... Jädra fiende! Vad gör du? Vad gör du? Så du frös mig, jag kan inte göra så mycket. Det är för mycket för mig att få en read. Jag behöver dig att slå mig in i skyn. Jädra Marcus. But I cannot maintain the strength needed to scan the entirety of the simulation and hover at the same time. I need you to throw me into the air. If you insist. Men vad fasiken jädra. Vadå? Du hit oss. Jag vet, men jag blir stoppad hela tiden. This location should work. One moment, please. I need to be higher.
Ja, kastar du honom eller? Va? Så här. Almost. Almost. Så kom nu. This is important work I am doing. Yeah. Nobody else on your team could do this, right? Where is this going, Sid? I want to be compensated for my contribution. Just tell me what you want, Sid. A woman. Not it. I am in the prime of my life. Ja, roboten behöver en kvinna, Marcus. Vad fasiken. Den är fasiske. Ah, here is the relay. Nej, nej, nej! Vad fan, hur dog du? Jag vet inte. Upp med den lilla. Jag tror inte jag skulle gå fram den. Nej, det vore bättre att inte göra. Au, jag är nere! Hur dog du? Jag tänkte vara bakom den där vi ska skjuta, men det var några fiender här. Kom nu! 3 sekunder! Marcus! Marcus! Men jag hittar ju inte den fasiken! Nej, inte igen! Det här avsnittet blir fail. Ja, väldigt fel avsnitt fan. Vi har fastnat för mycket. Men så börjar vi igen, din jädra. Sid will be able to take down the relays, right? Actually, yes. I'm sending Sid in right now. Ja, för nu är det så långt ifrån det där. Jävla skit. What's the plan to stop these relays, Sid? I'll need to find the relays first. Some areas of the simulation offer a more advantageous mapping point than others. Let's get to it. Men vad fasiken! Ja, jag undrar med, Marcus. Ja, då går vi dit där vi ska. It is too much for me to get a read. I need you to throw me into the sky. Too lazy to fly? Yes, but I cannot maintain the strength needed to scan the entirety of the simulation and hover at the same time. I need you to throw me into the air. If you insist. Yeehaw. This location should work. One moment, please. This would be so much easier if I could throw myself. Almost. Almost. Okej, vi går vidare. This is important work I am doing. Yeah. Nobody else on your team could do this, right? Ja, dö inte vid bron igen här. I want to be compensated for my contribution. Just tell me what you want, sir. Skjut dig på mig! Skjut tillbaka då! Du kan ju flyga, du kan ju hoppa, du kan springa, Marcus, än dem. Herregud. Ah, here is the relay. Surely this must be worth something of value. Sure, Sid. Did you just do something? Because this connection just got clearer. I'm just killing things. Who knows what it's doing? I need to scan the area. Come on! Marcus! Jag dog! Jag fasiken! Jag blev krockad från den jädra... Nej. Vi kommer inte fram något i det här sista avsnittet. Det är pinsamt. Va? Ja, vi tackar för denna del 10. Fasiken, Marcus. Ja. De var tvungna att vi är så här i slutet av sista. Ja, eller hur? Nej, usch på det. Måste frysa den ner varandra. Nej, frys dig själv. Se en boxe. Au! Jag blir bara slagen. Så! Det här får bli stil i sista delen, eller? Ja. Ja, det är sitt. But I can't maintain the strength needed to scan the entire simulation and cover at the same time. Ja, skämtar du eller? Fasiken. If you insist. Oh, hej då! Hej då! Woohoo! Fasiken. Jag kan inte.